Hej! Välkommen till vår YouTube-kanal Sailing Vessel Heart of Gold. I förra avsnittet spenderade vi några dagar i Helsingör med båtfix, bryggsegling och besök vid Kronborgs slott. Vi gick sedan vidare till Anholt och hade en fin första kväll på ön. I det här avsnittet fortsätter vi vårt besök på Anholt. Det blir blåsiga dagar med mycket väder. Lite dramatik i hamnen, matlagning och cykling på ön. Vi seglar sedan vidare mot Limfjorden och Ålborg där vi lägger till precis vid street food-området och får några riktigt fina dagar. Lite regnig dag idag. Sitter inne, tar det lugnt. God morgon! Klockan är nu 09.33 och det börjar kanske bli dags att gå upp. Ja, är det så? Det är ju en sömntuta. Inget vidare väder att gå ut i alltså. Men vi kanske måste gå ut ändå. Kissa lite. Aha. Är det så? Då är både jag och Leo outfittade för att gå ut i ovädret här. Den här utstyrseln är ju lite mindre populär då. Som man kanske ser. Nu åker vi ut och kissa lite. Ja. Skaffa hund. Och få komma ut på sköna promenader, sa de. Ja, där ute ligger vi. Det blir nog lite vind idag. I och med att till och med fiskarna håller sig inne här i hamn. Leo verkar inte ha något emot lite väder. Oavsett utstyrsel. Hallå eller? Oj. Det kommer några riktiga körare inne i hamnen. Det blir lite kortare promenader. Ut och gå lite på Anholt. Regnuppehåll i vinden. Så jäkla mysigt va? Lite cyklar. Här har vi Anholt i någon form av mosaik. Antar jag. Anholt gin och Dörken som baren heter. Riktigt mysigt ställe. Och god gin. Vinden och vågorna ökar. Det är härligt med lite väder. Det lutar lite grann. Men det är nog värre för våra grannar här som kom in för en stund sedan. Och la sig på den sidan. De har även tagit med sig elskåpet. Ja, de kraschar in i elskåpet. Det trycker på bra här nu alltså. Det blir mycket vind från väst-sydväst. Men vi har valt rätt plats och ligger väl skyddade från vinden. På väg till båten efter kvällspromenaden. Det är något speciellt med ljuset på Anholt och det förstärks verkligen av vädret. Ja. Är du med? Det kommer in en norrman sent på kvällen i hård vind. Det är många som ansluter för att ge en hjälpande hand och tillsammans får vi in honom tryggt till bryggan. Sånt bemötande som man själv vill ha i en liknande situation. Dagen efter blir en härlig dag på stranden. Bad och pinkastning för Leos del. Han tvekar inte på att kasta sig ut i vågorna. Han bara älskar vatten. Anholt, dag 3. Vi höll på att börja hasta iväg här nu till Hals. För att det var bra vindar. Och så kom vi fram till, eller vi kom på att varför ska vi göra det? Då har vi gått och längtat efter Anholt hur länge som helst. Och så ska vi bara dra härifrån. Det är någon prestationsstress som är kvar. Som sagt, vi har väl inte riktigt landat i det här. Vi har vår båt. Vi har ingenting egentligen som kräver att vår uppmärksamhet. Vi kan göra vad vi vill när vi vill. Så varför stressa? Varför prestera? Och inte klara av att vara i nuet? Så den tanken börjar väl landa lite smått här nu på Anholt. Med sand mellan tårna och vågor och lite oväder. Men den är tuff. Den är svår att göra sig av med. Att bara vara och inte behöva jaga vidare till nästa och nästa och nästa och prestation. Vi får se om vi lyckas. Jag tror det är den stora utmaningen med den här resan. Söndag morgon. Anholt. Så glada att vi stannar någon dag till. Inte stressade härifrån. Vi får se vad vi hittar på idag. Vi ska dra iväg och handla lite.
Cykel är sättet att ta sig fram på Anholt. Det är cirka 20 minuter till byn inne på ön som har en riktig mataffär. Cyklarna sätts ihop på någon minut och vi är redo för en tur in på ön. Riktigt skönt att komma ifrån hamnen en liten stund och se någonting annat. Morgon, Anholt. Det blåste rejält i natt. Enligt prognos och observationer upp mot en 18-19 meter per sekund. Solen har poppat upp här. Det går lite sjöhamn. Ta och kika lite här. Det ser bra ut här nerifrån i alla fall. Inga segel som fladdrar. Förseglet ser okej ut. Bara kolla förtöjningarna lite snabbt här. Men det sovit som en stock i natt. Ja, ser bra ut. Det blåser rejält. Vinden kommer in på ett bra håll. Det är skönt att vi vände på båten igår. Här ligger vi. Det är inte så att vi gnuggar bryggan direkt. Då prognosen visar på vridande vind från nordväst beslutar vi att vända på båten när det var lugnt. Surrat cyklarna också här. Något som vi är glada för nu när det tutar i och vi har lä i sittbrunnen och inte för mycket vågsvalp i akten. Alltid skönt att ligga med stäven mot vinden. Det blir en cykeltur till. Vi fick inte med oss allt vi ville handla igår, så fyller på förråden rejält. För att ha 150 bofasta är affären riktigt bra. När vi kommer tillbaks har vinden ökat rejält. Det blir i princip sandstorm från stranden. Med både sol och regn blir det en fantastiskt vacker regnbåge. Och ännu mer vågor. Vi kommer att stanna ytterligare någon dag innan vädret lugnar sig. Och ytterligare en fantastiskt vacker solnedgång. Det var gott om tobisgrisor i hamnen. Riktigt roliga att sitta och titta på. De använder vingarna under vattnet. Vad gör du för något? Jag riggar så jag kan steka lite kött. För att? Så vi kan steka på det ordentligt utan att brandvarnaren går. Och så har jag städat hela båten idag. Jaha, det var därför. Och därför? Nej. Också. Det mest med brandvarnaren att göra. Eller hur? Nej, du får inte gå i gömbotten nu. Nej. Vad tror du? Det blir ju bra. Det är helt sjukt att vi liksom bor så här. Helt okej var det här, va? Ja, det blir mycket bra. Ska vi lägga in lite dansk rödlök här. Jag har köpt ättika i affären. Får vi smaka av den lite. Se hur den blir. Se vad mannen gör. Jaha, som vanligt. Va? Jag frågar vad mannen gör. Jo, det är som vanligt, sa jag. Ja, eller hur? Kollar du in vädret? Ja. Kolla båtfix. Båtfix. Dagen efter tog vi en tur upp på Nordberget. Riktigt häftiga vågor. Säkert bra för att surfa. Och ännu en fin solnedgång på Anholt. Några väljer att ge sig av trots vind och vågor. Man ser hur förhållandena förändras så fort man kommer utanför hamnens skyddande pirar. Det är lätt att missbedöma kraften i vågorna. Det är bra att förbereda så mycket som möjligt inne i hamn så att man kan stanna i sittbrunnen när man kommer ut. Även om det inte ser så mycket ut på avstånd så hissar det rejält när man är uppe på fördäck och försöker arbeta och få saker och ting på plats. Nu blir det smörgåsar till överfarten. Planen har gått till Hals idag. Och sen vidare till Ålborg kanske. Idag har vi gått upp tidigt för att vara oss. 6:30. 6:30. Det är tidigt. Ja. Så lite regn idag. Men okej vindar. Det har ju lagt sig lite grann från hur det har varit här nu i veckan. Det har ju blåst upp mot en 20 kilometer. Nu säger vi farväl till Anholt för den här gången. Det har varit en fin... Fin och blåsig. Ja, fin och blåsigt besök. Nu går dansken här. Är du redo? Så redo jag kan bli. Ja. I regn och tidigt. Ja. Så, nu har vi preppat båten. Ska vi se. Vinden kommer rakt från sidan. Ja. Ser ut som i alla fall. Vi kollar vindexen lite. Ja, slätt bakifrån. Så vi tar de här mittspringen först.
Och sen tänkte jag att vi ska ta upp seglet här inne. Här inne? Ja. Så det har gott om plats. Så släpper vi aktertanken här sist då. Loss. Hej då Anholt den här gången. Lika fint som vanligt. Så rundar vi hörnet här bara och sen drar vi upp. Ska vi bara upp i vind här. Titta på vindexen där uppe. Och så snurrar vi runt. Stopp. Och så får du släppa sen på dirken också. Bara släpp den. Det kommer regnet. Så. Vi tar förseglet då. Så. Vi lägger kursen mot Hals och går i nordvästlig riktning. Vinden är till en början ganska svag. Härligt! Visst är det mysigt när det regnar lite? Ja. Julio. Klockan är nu 07.34. Seglen är satta. Vi har ytterligare en båt efter oss. Det ser mycket vind. Molnen där borta har i sig. Men det skulle vara kanske byar upp mot 10. Vi får se om vi får ta ett rev lite senare här. Just nu ser det bra ut. Efter någon timme ökar vinden. Vi får upp mot 10-13 meter per sekund och vi gör goda 9,5 knop med ett rev i storen och förseglet delvis inrullat. Det blir riktigt härlig segling, en av de bästa hittills, och Heart of Gold sköter sig riktigt bra i den krabba sjön. Vi har fått lite härlig segling. Det blir inte alls så dåligt väder som skulle kunna tänkt sig. Så vi är på väg att ta Cap Juliet här, en dansk. Det gick kanske en halvtimme före oss från Anholt. Sjön börjar lugna sig lite grann och vi har 15 distans kvar till Hals. När vi kommer närmare land kommer vi att få sjölä, något som Leo uppskattar. Man ser hur han får jobba hela tiden för att hålla balansen. Vinden minskar i styrka. Vi tar ut reven och fortsätter in förbi Hals och in i Limfjorden. Vi går för segel en bit in i Limfjorden innan vinden avtar och vi får starta motorn för sista biten. Nu börjar vi närma oss Ålborg. Där borta ser man stan lite grann. Vi ser när bron öppnar här. Och vi ska genom 2 broar innan vi kan lägga till. Och förhoppningsvis finns det någon plats någonstans. Det är jäkligt mycket historia i den här stan. Det är riktigt häftigt. Nu är vi framme vid bron. Det står där uppe. Den öppnar klockan 17. Vad är klockan nu då? Och det är väl halv, tror jag. Det var den till här som står och väntar. En engelsman. Ser ut som en sån CT41 eller 40 eller någonting sånt där. Som Nu är tampar kvar. tampar kvar, men fändrarna är uppe nu. Det är bara att kicka i dem sen när det är dags. Mycket smidigt. Mycket trevlig engelsman här borta. Kanske ska flytta oss ur farleden här också. Nu kommer båtar från andra hållet då. I och med att det lyser 3 röda där borta. Den är uppe den bron. Ja. Så då flyttar vi oss lite åt sidan här. Det är bara en där framme så länge. Det inte blåser så mycket, eller slutar 2. Nej, det går bra så länge. Vi ser vad vi behöver när vi kommer in. Det är samma, se vilken sida vi ska sätta mittentampen på. Så här. Blinkar det 3 röda här då. Det innebär att de snart kommer att öppna. Och då är det västgående trafik som ska igenom först. Ser det bra ut, Leo? Kollar du sjökortet? Vi har legat och snurrat en stund innan det var dags för broöppning. Vi försöker ligga så nära bron som möjligt och sätta full fart när den väl öppnar för att minska öppningstiden.
Det var ganska bra med trafik på bron och det blir rejält med köer i samband med broöppningarna. Så vi vill hålla det så kort som möjligt. Vi går igenom bron och går mot Skurehamnen. Men där är också grönt. På långsides här. Där? Ja. Och framför mellan de två där är grönt. På den här sidan. Ja. Vänta lite. Jag är inte klar. Ja, nej. Vi hittar en bra plats längst in, långsides, precis utanför Ålborg Street Food. Och vi parkerade då. Vi ser hur detta blir. Det blir en lugn kväll med avvaktan på bättre väder nästa dag. En promenad på cirka 20 minuter in till centrum och Leo han får sitt efterlängtade bad precis mitt inne i stan. Och sen tillbaks till båten för lite fix. Vad gör du idag för något? Idag gör jag en soft shackle med en low friction ring, lågfriktionsring som vi ska ha till våra rev. Jag ska göra 2 sådana här som ska sitta fram där bommen möter masten. Så ska revlinan gå igenom här, upp i seglet och så ner tillbaks. Revlinorna som vi har på båten för att minska segelytan på storseglet verkar väl inte använts jättemycket känns det som. Så att vi behöver fixa ett soft shackle. Jag ska visa vad det är tillsammans med en lågfriktionsring som jag varit iväg och köpt här. Vi ligger ju några dagar här i Ålborg nu så att då är det lite tid för fix igen. Så vi ska sätta i en sån här lågfriktionsring i en soft shackle. Ska vi se här. Det var ett tag sedan man gjorde det här så att se om man kommer ihåg hur det var. Då har vi dynema. Jag har 6 mm dynema här. Vi markerar upp mitten på och sen ska vi ha ungefär 20 cm från mitten då. Sen är det alltid lite besvärligt att trä de här tycker jag. Men... Så, då har vi markerat mitten på tampen. Den är ungefär så här lång. Så mitten och sen 20 cm ner på den ena. Jag har bara vanlig ståltråd. Jag har inget fancy splice-verktyg men det kan man ju ha. Så, då har vi 13. Då har vi fått igenom den. Så gör vi, tajtar vi till den här ordentligt. Så tar vi den här mellanstora splitsverktyget och så ska vi igenom här. Nu har vi fått en ögla. Och nu ska vi göra en diamantknut på den här. Det kommer jag aldrig ihåg hur man gör. Så då får vi kolla på YouTube. Så. YouTube är bra till mycket. Tajt åt den här också. Så, nu har vi en diamantknut. En diamond knot. Då skär vi av resten här. Och så eldar vi lite. Så ska vi ha dit den här också. Den syr man liksom dit. Så ska vi igenom här. Där har vi en. Där har vi 2. Sätter vi den där. Drar åt lite. Och så gör jag bara vanlig enkel. Så. Då sitter den fast där. Nu har vi en soft shackle med en lågfriktionsring. Så där. Snyggt va? Så, nu har vi fått dit den ena softshacken här.
istället. Precis som den andra sitter här. Sådär. Så, då kommer den komma ur bommen. Genom softshaklet. Upp i blocket. Och sen ner igen då. Så det kommer funka mycket bättre. Så då har vi 2 schackel här. Ska vi bara provreva när vi seglar hem sen. Där ute ligger Heart of Gold och vi sitter här inne och checkar lite. Anka. Ja. Ut ställe. Nästa dag blir det en cykeltur för lite shopping. Broöppning. Japp, broöppning. Broöppning. På kvällen tog vi en tur in till Ålborg. Vi besökte den berömda Krogatan som vi besökt för säkert 30 år sedan. Vi stannar här då. Vi sitter där. Det blir bra. Och sen avslutade vi kvällen på street food. Hur var det då? Det går fint. Den där Så man är inte jättehungrig. Vi ser var båten är. Ja, men den är där. Riktigt nära hem. Det är bekvämt. Det blir en tidig start. Broöppning klockan 6. Sen inte nästa öppning förrän klockan 9. Det är en lugn och vacker morgon när vi förbereder för avgång. Tanken var att Pia skulle få sova, men hon kommer upp ändå. Ingen vind eller ström, så en odramatisk avgång. Vi smyger ut ur Skudehamnen och går ut i Limfjorden, där vi lägger oss i vänteläge inför öppning av järnvägsbron. Okej, 5:34. 25 minuter kvar till broöppning. Jag tänker vi lägger oss där så de ser att vi är på G. Sista tåget innan broöppningen. Good morning. Det är Leo. Ja. Järnvägsbron öppnar cirka 05:50, så vi går igenom Limfjordsbron prick klockan 6 och fortsätter österut på spegelblankt vatten. Då var vi igenom broarna i Ålborg. Nu drar vi mot Hals och sen är tanken att gå mot Säby. Låter autopiloten göra jobbet, så några mindre kurskorrigeringar ibland är allt som behövs. Det är nästan vindstilla, men vinden kommer att öka när vi kommer ut i havet vid Hals. Tack för att ni tittade och ha det så fint.